Idag, mina kära vänner, är en otroligt bra dag för mig. Idag ska jag få spela pingis. Och det är det viktigaste som finns i mitt liv. Och jag har inte kunnat spela pingis för jag opererar axeln. Men idag ska vi prova och vi går ner till SL-hallen och går in i Spårvägens otroliga pingishall. Ja, det här blir kul alltså. Taggad. Tja grabbar! Va? Gitarr ni? Ja, eller vadå? Första gången jag hörde Mange Makers så trodde jag att det var ett skämt. Och sen insåg jag ju att det var ett skämt. Produktionerna var så jävla bra så jag var väldigt nyfiken på vilka som låg bakom det. Var det någon liksom mastermind producer som hade hittat små grabbar att göra något kul med eller var det de själva? Så jag kommer ihåg att jag får höra att de är på samma bokningsbolag som jag. Att de ska spela på Grönan. Så jag säger till min bokare, du måste fixa biljetter så jag måste komma dit och se dem. Kommer dit, träffar dem och de är supertrevliga, supersköna små killar som bara ger allt på scen och dessutom producerar sin egna musik. Så de bara gick upp i mina ögon och jag började faktiskt jobba med producenten Peter Backall. Alltså vad som hände efter att efter att videon exploderade, för fan alltså varenda jävel kontaktade oss. Jag tror vi var på något typ av skivbolagsmöte med typ varenda label i hela Sverige. Och typ varenda management och varenda, jag vet inte vad, alltså verkligen allting. Alla ryckte i oss. Alla ville ju typ ha en bit av kakan eller vad man ska säga. Okej, nu är det dags för match här. Eftersom inte jag tränat på 1 år så oddsen är alltså, Espen borde ju vinna alltså. Jag vet inte, man tänker så här, du vet, när man blir signad att det är klart, vet. Men det är inte så i Sverige alltså. Det känner jag i alla fall alltså. Jag hade aldrig signat med dem, signat med någon. Jag hade tänkt igenom lite mer om jag signar med ett skivbolag, vad det innebär, du vet. Det är lite mer så här, det låter jättebra men du måste också tänka på att de tar en stor del av kakan också. Alltså. Nu är det här på riktigt, nu ska vi göra en till låt. Vi är ingen whatsoever musiktalang, vi vet ingenting om hur man gör musik. Och nu sitter vi här med massa kostymnissar och ska göra framsteg och succé liksom. Det är en väldigt konstig känsla alltså. Det var en slump allting. Så det var svårt att göra någonting mer när man gjorde det första grejen alltså, utan mening. Men fan, vi körde på alltså. Vi hittade på, vi tänkte mer på Mange. Vad gör Mange nu? Vad fan Mange bjuder alltså. Alltså det tog ett bra tag, jag tror vi började göra låten i augusti och var klara med den i slutet av november. Så det var en lång process att få till den rätt. Jag tycker vi kör att alla sätter sig ner och skriver små ramsor. Alltså små grejer. Jag gjorde 4-5 olika demos som de lät inte så bra faktiskt. Lovar du att ge mig mat, Mange? Jag är glad att vi skickade in dem här till skivbolagen och de sa nej, det här räcker inte, ni måste göra något bättre. Då blev det så här, vi tyckte det ändå var bra för vi fattade inte riktigt musik då, så vi tänkte så här, men det här är bra. Men slutprodukten tyckte jag blev riktigt bra alltså. Jag träffade Mange Makers killarna, jag tror i Splay-kontoret för det måste vara typ 8 år sedan, och jag tänkte ju att de skulle vara ganska kaxiga liksom. Och jag hade träffat andra YouTubers tidigare från Sverige som hade liksom hoppat upp ganska fort, som gärna blev lite så här kaxiga ganska fort. Men jag fick verkligen känslan av att det här var liksom killar och att de hade roligt medan den här grejen flög liksom. Det var den känslan jag fick mer. Man förväntade sig någon så här reserverad grej, men det var precis tvärtom, att de var bara så här sköna killar som ville ha kul liksom. Det jag tror var liksom succén med Mange Makers var just att man såg att det var rotat i bara glädje. Det kom som det måste varit ett skämt liksom. De gjorde någonting kul tillsammans och så lät det så jävla bra producerat. Energin gick igenom att det här var inte så här, det var inte ett skivbolag som satt bakom och gned händerna, nu ska vi göra något som ska vara inkomstbringande, utan det var bara så här pure happiness. Och om de fortsätter på det spåret så kommer det bli dunder. Efter Fest hos Mange så fick vi ju en sån här budget av vårt skivbolag, och då vi fattade inte vad det var i början. Alltså det var ju meningen till att göra videon. Vi fattade inte det i början, så vi köpte allt vi ville för den. Du vet, någon vill ha en ny tröja, någon vill ha nya jeans. Alltså vi köpte kläder, cheeseburgare, bara allt skit du kan tänka dig. Och det var inte förrän efter det som vi insåg att det kan vara bra att jobba på en uppföljare.
Så vi drog ut och vi började hyra massa prylar, för hur gör man en professionell musikvideo? Man behöver ju ha prylar. Nej, fan. Okej, men hallå, håll i. Och så säger ni. Och så drar ni in. Alltså snälla, hjälp till. Fuck off, vi behöver inte det. Bäst att zooma in lite, för jag ser, alltså då ser man ju. Vi hyrde en kran som var typ 16 meter lång, vi hyrde massa lampor, vi hyrde massa stativ, alltså vi hyrde hela skiten. Det eskalerade rätt fort och vi gick lite för långt med utrustningen. Vi hyrde liksom utrustning för flera, över 10 000, minst 20-30 000. Grabbar, vad bygger ni för något? Vi gick ut med den mitt i vintern, det var minus 20. Stod och monterade en jävla kran. Och så hade vi glömt köpa munstycke till för att fästa kameran. Så vi tog eltejp runt den. Och vi var, alla kollade på varandra och bara shit, det här grabbar, vi är tunga nu alltså. Och sen filmade vi en scen med det. 5 sekunder av videon är med den kranen. Och det var hela vår budget liksom. Hej, ta en citronsorbet. Kör bägare. Tack så mycket. Alltså, hela den här grejen med hybris. Jag har fått höra i efterhand att alltså jag själv upplevde aldrig att jag hade det. Men alla mina vänner back i gymnasiet, de sa att jag hade mega hybris. Alltså. Ja, vi fick hybris. Man får hybris alltså. Är man 17 och man gör någonting som många känner igen, då blir det. Men sen jag tror jag fick minst hybris. Om jag ska vara helt ärlig alltså. Men ja, vi fick hybris. Och alla som säger att de inte har fått hybris, de ljuger alltså. Jag vet inte vad vi höll på med. Vi trodde vi var någon jävla superstars. Vi fattade inte att vi var bara så här små barn som gjorde liksom YouTube-grejer om musik och sånt. Alltså vad är musik egentligen? Det är inte värsta rocket science, det är bara ljudvågor. Så jag fattar inte varför vi hade den där hybrisen alltså. Min första exponering till Mange Makers var att någon av mina polare visade Festas Mange-videon. Så sa min kompis efter att ha visat, han sa det kommer få ligga så jävla mycket. Vad det jag sa. Nu vet inte om det är sant. Det var ju lite kul om det kom ut i dokumentären så här, var liksom hur de skördade frukterna utan det här plötsliga kändisskapet. Det hoppas jag ju kommer med i detta. Du gör det. Folk tror ju att vi får haffa så många tjejer. Men här är verkligheten. Vi haffar inga tjejer alls. Bla bla bla. Och sen kanske det kommer mer och mer folk så här. Och till slut fattar folk så här, okej, där är Mange Makers typ. Den som fick mest hybris, det måste varit... Alltså fan, det kanske var jag då. Jag vet inte alltså. Man har gjort en del osköna grejer alltså. Grejen var att vi skulle på turné sen efter Fest hos Mange och det var ju jävligt knepigt alltså. För vi hade ju, jag sjunger inte, Max, ingen av oss har scenvana. Peter, ja, jag tror han DJade 2 veckor innan bara för att komma igång lite alltså. Jag kunde inte DJ överhuvudtaget. Jag tror jag hade DJat kanske 1 eller 2 gånger innan det, men jag tryckte alltid fel knapp. Jag var så rädd så jag hade feber. Jag fick liksom en sån reaktion av rädsla, vilket jag aldrig fått innan. Det var liksom spyfärdigt rädd liksom. Och så skulle jag upp på en scen för första gången och det slutade med att jag stod i ett hörn och bara stod så här. Det var inte bra alltså. Men det var kul, det var jävligt kul. Och Peter, han lyckades alltid göra, jag vet inte vad han gjorde, men han lyckades alltid göra någonting konstigt. För ibland när vi kom upp på scenen, då spelades låt, jag hörde alltid att det var någon fel, du vet. Det låg någon effekt på, eller det var någonting fel. Och en gång när vi gick upp på scen, då lät hela låten alltså helt fel. Jag tror jag körde halva Mange bjuder baklänges för jag hade råkat trycka på fel spak på det där jävla DJ-bordet. Jag fattade ingenting. För i mina hörlurar lät allt bra. Och jag kommer ihåg att Didde kom till mig och bara, vad fan gör du? Vad är det som händer med musiken? Det jag sjöng passade inte med låten. Och då fattade jag, fan, idioten spelar låten baklänges. Och ibland så brukar jag sjunga utan mick till och med. Jag går runt och sen ska jag sjunga min del, men jag ger bort min mick till Max. Så jag har ingen mick längre, utan jag bara sjunger den i luften. Som en jävla, jag vet inte vad det är.
allt var bara dålig synk liksom. Men alltså igen, alltså, det var ingen som alltså, det var ändå så här hype och folk var glada så det var så här. Men det är fortfarande jävligt fail att inte gå runt med mick när en artist ska sjunga på en scen, snälla någon. Det är helt sjukt för alltså jag har inte träffat grabbarna så jag hoppade av. Och det var ju 6 år sedan vid det här laget. Och i och med att vi gör den här dokumentärserien nu så har vi ju vi har kommit överens om att ses. Men jag tror att det kommer bli sjukt stelt alltså. Senast vi såg så var det, jag kan säga det var inte bra. Alltså. Jag kommer ihåg att jag mådde riktigt dåligt senast vi såg så helt ärligt så ville jag ville bara därifrån. Så alltså jag har förhoppning att alla har förändrats, det blir bättre liksom. Så jag är ändå taggad på mötet samtidigt som jag är lite rädd. Men jag tror det kommer gå bra. Men vi höll på att turnera i 3 år alltså. Och så höll det väl på så där i 2-3 år. Att vi liksom turnerade och släppte låtar. Alla manglar på nu. Vad tycker du om Mange Makers då? Så vi giggade på där i flera år, släppte flera låtar och sen gick allt åt helvete.